musiker, som hos Kristina Skolin. Trots det hårda arbetet i teaterns damm eller filmateljéns hetta är hennes ansikte alltid lika fräscht och välvårdat. Lux milda, underbara lödder ger hyn nytt liv och lockar fram skönheten. Det är därför Kristina Skolin använder Lux. Ljuvlig att känna och ljuvlig att se. Lux olika färger gör den dubbelt raffinerad att använda. Gå inte! Nåja. Han kommer väl tillbaka. Lux, skönhetstvålen för filmstjärnorna. Och för er.